du se det jag ser. Titta på ljuset. Det är som en sorts hypnos. Vi bestämde att vi skulle göra en dokumentär om ljuset. Ljuset gör någonting med huvudet på en. Det är bara det kryper in i skallen på en. Han bara gick djupare och djupare ner på våning två. Vi ville visa världen vad det var vi hade sett för någonting. Kommer vi till det viktigaste. Man behöver det där för att du ska hitta rätt. Sara, kom tillbaka. Vi skiter i det här. Kom tillbaka nu. Man ser ju kopplat alla lamporna i byggnaden till själva behållaren.